kör igång med lite Rainbow Six Siege. Jag har suttit och latat med större delen av eftermiddagen, framförallt spelandes ett spel som heter Orwell. Om ni tittar via YouTube så kommer ni hitta de videorna också väldigt enkelt. Således så väntar vi på att spelet ska ladda in och sen så är det väl bara för oss att börja starta Solo Queue Madness. Det vill säga vi tänker köra Solo Queue. Och det är antagligen en mycket dålig idé. Synnerligen dålig idé, men mitt lag är inte tillgängligt just nu så jag ska väl egentligen kolla hur det ser ut på de andra Discordarna jag hänger på. Vi är silver 2. Lustigt, vi förlorade senaste matchen igår. Så därför åkte jag ner från silver 1. Bra, då har jag inte lika mycket att förlora. Så. Det är bara att fortsätta att vänta på att spelet ska plocka in oss. Ja, jag känner mig nog lite seg efter att ha kört Orwell, men TBM-bomb. Jag glömde nästan bort att jag har det här inställt på att nästan bara spela bombspel. Jag kommer behöva ställa tillbaka det snart när jag inte längre ska vara med i King of the Nordic. Men under den perioden så har jag faktiskt sett till att jag spelar bomb. Därför att bomb är läget som finns i King of the Nordic, så då vill jag väldigt gärna ha någonting annat för mig. Jag vet inte riktigt, så jag tappade bort tråden i den diskussionen eller monologen eller, alltså det, ni vet vad jag menar. Så vi sätter det helt enkelt igång. Alltså herregud, jag kan knappt prata ordentligt inför en stream, så jag hoppas verkligen mina lagkamrater kan carrya mig den här gången. Som ni ser har jag också investerat i Fuse Elite Skin. Vi får hoppas att vi får se Victory Animation för det. Inte för att jag tror att vi får det, men Basement Cavera in bar. Det är lite intressant, alltså Cavera är en operatör man ser mindre av. Där har vi en bomb. Där har vi bomb 2. Utmärkt, utmärkt som alien. Och givetvis finns det en Ella. När finns det inte en Ella? Ställer jag ju då frågan. The diffuser has been recovered. You've located a bomb. Make your way to its location. Puck 2 på att få ett skott iväg på den där. Jag gillar AK-12:ans målning faktiskt. Och den där är bekämpad bra. Jag har dock ingen avsikt att faktiskt springa in i garaget. Jag tror inte det finns någon där uppe. Garage seems to be clear. Oh, Ella is right down there. She's when you drop down to the blue. She's running away. Right. Okay. She's peeking. Nice job. Cavera, contact Cavera. Cavera. Sprain kommer. Nice. I have a mirror on the right, I can destroy it. Let me, give me a sec. Cavera down. Nice fuse. Det gick ju enkelt. The last one is mirror in church.
Well done. Nice job. 4 eliminated. Det var en rätt bra breach där alltså. Jag har ingenting att klaga på den i alla fall. Rätt snyggt där med Cavera också. Jag tror faktiskt att jag kör Valkyrie den här vändan. Mest därför att jag vill bryta min vanliga habit och helt enkelt inte köra mina vanliga operatörer. Svårare än så är det faktiskt inte just nu. Okay, I'll do the hatches. Så, vi agerar med hast. Ta hand om den. Det spelar egentligen ingen roll om vi fick den eller inte faktiskt, om vi ska vara helt rätt. Jag tror vi tar köksluckan härnäst faktiskt. Det är den andra viktiga luckan och det borde jag ha kommit ihåg. Så, då har vi den. Och sen så gömmer vi oss i trappan. Nu sticker vi upp mot trappan. Ja, kom igen. Rubberbanda mig inte. Här kommer de. Cameras in place. Jag hör inga rörelser i alla fall. Det kan vara så att jag gömt mig lite för långt bort. Trapporna är kontrollerade. Köket kontroll. Seems like one is coming bar from the table. He's not coming in though, he just peeked. Och se om vi kan ha koll på trapporna och köket. Det kan vara så att de kommer via tunneln. Eller att de kommer via mig. Jag borde egentligen ha mest koll på trappan om jag ska vara helt ärlig. Maybe garage. I can see if I can sneak my way there, but no promises. Jag tyckte jag hörde någonting, det kan vara någon... Kan du sluta rubberbanda er, Bussy? Alltså, jag tycker mig höra någonting, det är bara det att... Om jag var dem skulle jag nog försöka komma från garaget. Jag får nog röra. Yes. Throw my down. Jag missade glas i hörnet. Men jag fick thermite i alla fall, så alltid något. Precis när jag dessutom trodde att jag hade fått en vettig anfallsvektor också. Jag hade verkligen fått det. Jag hade fått en bra anfallsvektor. Men Glass lyckades. No. Det gick ju bra. Ja, det är Glass. Second floor. Kan lika gärna ta lite kritik bort från dem. Vi kör AK-12 igen och spanar ship main gate som vanligt. Då kör vi på det. Det är i alla fall tanken just nu, så får vi se om det fortsätter gå lika bra som det har gjort.
gjort förut. Vi vet nu i alla fall att de gillar att köra offensivt med åtminstone två operatörer, så. Vi ska fortsätta att göra vår grej. Förhoppningsvis ta de här i slutändan. Men ja, jag borde ha pikat. Alltså för det första borde jag fått Firmike direkt. Och sen så borde jag ha pikat åt andra hållet. Men det är så man lär sig. Basement igen. Kan dronens jäveln sluta rubberbanda så att jag snälla kan komma undan från den förvandlade. Mira, Smoke, Cavera. Jäger. Jäger. Also, Thatcher almost got a shot into the head. Jag tror att Thatcher kommer försöka med en spräng på baksidan där. Det vore inte en dum idé om jag ska vara helt ärlig. Fire in the hole. Garage seems clear again. Clear. Gonna drop down. No one on the drop down. Left clear. Clear so far. Blue is clear too, but there's a mirror. Caverian bar. I can clear the mirror if you want. I got you covered. Kavira. Knock knock. Här är grejen. Jag vill jättegärna ta hand om Kavira först så att jag faktiskt har någon möjlighet att engagera fienden med mina cluster charges. Men det här rummet är inte klart och Kavera lever fortfarande. Go get it, please. All right, we'll do. I'll take the shortcut. Fire in the hole. Friendly last operator standing. Så gick det med att gå garaget. Jag kan inte klaga på Jäger dock. Jäger spelade bra. Jag tror att vi blev lite för distraherade när vi inte lyckades få Kavera där. Fan också, Echo Drone kan också vara problematiskt. Snygg run, snyggt av Jäger att springa runt sådär. Givetvis vad han var tvungen att göra, men ändå. Så där rök våra drömmar om 4-0 i alla fall. Frågan lyder vem vi ska... Jag tror jag vill köra Valkyrie igen, fast den här gången blir hennes hagelgevär. On no vote. Jag låter laget välja. Det blir bättre på det viset. Okej, på det här stället således.
Vi behöver inga fler kameror här direkt, eller jo, kanske en där. Och jag önskar verkligen att den kunde sluta rubberbanda. Verkar som Vigil och jag är dessutom på väg mot samma ställe. Jag är inte så gnällig om de skulle hitta mig in i alla fall. Compromised. Jag tänker ta mig till garaget, se om vi kan få lite resultat på den vägen. Visserligen är Ella redan där i närheten, men ändå. Eller, nej, vi springer tillbaka. Skadar inte att ha en position på den platsen. Jag behöver bestämma mig oavsett. Förhoppningsvis visade deras drönare att jag stack därifrån. Här var intressant, de har inte sprängt upp någonting här. Tack, kan du dö? Unknown down. Jag vet inte vem jag sköt, och jag vet bara att jag i princip... Alltså, herregud! One inside on B. Han drönade så jävla hårt att han inte... En borta. Vi fick en till i alla fall. Jag tror att de är på det. Vi gömmer oss. Oh, kom igen, Blackbeard, dö! Hur var det så att Blackbeard inte tog någon skada? Vi lyckades i alla fall att få Blackbeard att inte komma till defusen i tid, så vitt jag förstår. Jag vet att jag låter lite cheeky där, men seriöst, det där var bara frustrerande. Hade jag bara haft K-pisten hade jag dessutom inte haft det problemet. Vi får se om vi tar det här då. Jag tyckte i alla fall om de där att sätta... Need to use your drone to locate a bomb. Jag tyckte i alla fall om Hagelgevärskillen där vi verkligen bara satte skott efter skott efter skott efter skott. Drone has located a bomb. Alltså herregud, det var bara fånigt hur mycket vi lyckades jäga. Ella, Smoke, Camara. Vi ligger rätt bra till i alla fall, även fast vi blir jävligt carryade av Sofia. Jag saknade den där tiden, eller nej det gör jag inte, men då hagelgevär i princip var prickskyttegevär. Fan, han sköt snabbare än den här gången också.
Ja, men kan den ligga av med att rubberbanda så vidare inte den... Eller sagt, jag tänker ge den spelet ett giltigt alternativ för rubberbanda. Det är om de tänker ge mig dubbla shoot. Fuse charges. Då får de rubberbanda. Då får jag shoot. Thank you. Hatch is not secure. Fire in the hole. One injured. Cluster charge activated. Third one coming on. Seriously? What? I have no idea how that happened. Det är inte min dag idag. Åh, men seriöst! They got stuck in a roof thingy. So they basically never passed beneath the floor. The diffuser is no longer in your possession. Hur jävla otur får man ha? Jag menar, den fastnade i en förbannad takbjälke. Och alla hamnade under mig. Liksom, hur jävla otur får man ha? För där snackar vi verkligen om sinnessjuk otur. Otur på ett sätt jag nästan finner högst... inte min dag helt enkelt. Eller jo, 4 kills. Andra bäst på laget är ju för sig... Okej, men man tycker att jag borde presterat bättre. Och kanske om den där tredje inte hade dödat mig så hade jag kanske gjort det också. Men så tur är så har vi Hibana och Twitch som kan hämnas mig. De har 30 sekunder på sig att göra det också. Oh, snyggt av Hibana där. Oh, interrogated. Friendly last operator standing. Last op standing. 5 seconds left. Jag tror inte han kommer palla. Det skulle vara om jägare. Additional operators have just arrived. Välkommen, välkommen. Ni tittar inte direkt på min finaste stund, men alltså seriöst, den där takbjälken, hur? Vi kör Valkyrie igen, men den här gången har vi lärt oss läxan och kör hennes MPX istället. Jag menar, jag tänker inte låta den där förbannade takbjälken. Alltså, herregud. Jag kommer inte sluta tjata om den förbannade takbjälken. Inte någon gång idag i alla fall. Så sinnessjukt frustrerande. Men nu har vi i alla fall K-pisten, så när vi behöver försvara allt som försvaras bör, så har vi i alla fall rätt verktyg till det hela. Frågan är om vi ska hänga där uppe eller om vi ska försöka hänga i förorten, så att säga. Jag tror att jag tänker I'll do the hatch. Det var tur att jag kom ihåg den. Där får vi hoppas att de har en fuse som gör samma misstag som jag. Men jag ska komma ihåg det där, för snacka om galenskap. Unadulterated madness. Så, kamera där. Är klar. Så kan vi sätta en kamera där. Så gömmer vi oss inne på toaletten så länge. Jag menar, det har vi gjort om alla andra spel hittills. Så varför bryta mot traditionerna? Så, då har vi det där. Tanken är givetvis att om de försöker ta sig igenom luckan där så tar vi hand om dem. Samt har en kamera kvar till senare givetvis. Jo då, de kommer den här vägen. Frågan är om de vet att jag är här eller om en sköld.
Vi får hoppas att de... De gissade sig till att jag var där. Det var dessutom tre pers där, så det var inte så att jag hade något ställe att fly till. Det skulle vara om jag försökte spränga mig själv i luften, vilket hade nog varit den roligare sättet att göra saker på. Det hade varit kul att invänta Twitch nästa anfall bara för att spränga sig själv där. Men problemet är att Twitch hade haft skölden riktad mot mig. Deras fuse. Glass is coming down the stairs. Han lyckades. Ash by the stairs, moving away. She's still moving back to the room now. Fan också. Som om den här matchen inte var galen nog. Frost plockade en. Smoke. Oh, det där var en snygg jävla smoke. Han fick en med gasen dessutom. One more stairs. Watch the laser sight. He's aiming your direction. Min kamera som satt där i trappan finns dessvärre inte kvar, så... De har lyckats jämna ut oddsen rätt fint faktiskt. Utom att Frost är skadad då, men... Ah, fan också. Det här kommer gå till overtime. Jag hade hoppats på att det inte skulle gå till overtime, men... snyggt. Glasses down. Alltså han var ju bakom smoke. Nice try, mate. Failed. All friendlies have been neutralized. Så nu är det overtime, vilket jag hade hoppats på att vi skulle undvika, men vi kör fuse igen och hoppas på att vi inte stöter på några takbjälkar den här gången. Förbannade takbjälkar. Onwards. Need to use your drone to locate a bomb. Jag tänker inte säga någonting för att jinxa det här, men jag tror att de är i källaren. I see dead people. Lyckades skjuta min drönare lite för fort i alla fall. Men det är konstigt av dem att välja källan, därför att det är ett ställe vi faktiskt har vunnit på, så... Å andra sidan, alla väljer källan om de kan välja. Jag tror att vi sköt kameran samtidigt den här gången. Oh, kom igen. Mer rubberbanding. Jag har haft nog med den förbannade rubberbandingen. Which gate is? Wait, I can probably use that. Standby. Jag tror att vi låter oss försenas för mycket av garagen, om jag ska vara helt ärlig. Men vi tar... Kollar om vi kan ta hand om problemet bakifrån. Det är
Det gick inte. Men förhoppningsvis så rör sig personen från garage. Are you fucking kidding me? Jag är inte en jojo. Here's the problem. Vi behöver röra oss lite fortare än vad vi gör just nu. Där var det ingen. Fan också. En smoke. Unbreakable surface. Får se om det är någon i köket då. They look a garage. Need to go from other side. Charge in place. Så, då får vi se om vi inte kan få en över. Och bandit var under oss fan också. Det var ändå ett rätt bra kast måste jag säga. Bara ett problem och det är att vi börjar få allvarligt slut på tid. Alltså jag menar sinnessjukt slut på tid. Oh! Vad är det här för match? Ja, alltså vi tog ju en minut för att försöka rensa ut garaget först, så det kan ju ha med det att göra. Ah, ja. Jag ska inte gnälla överdrivet mycket. Jag tror jag kör spasen igen. Så röstar jag på basement. Men alltså här, eller nej, jag kör inte spasen igen. Jag ska fan med lära mig om mitt misstag och köra K-pisten. Protect the bomb. Nej, jag har faktiskt inte så mycket bloopers att spara till den där Fuse-videon. Jag har snarare bara ren och skär tragik om vi ska snacka om sådana saker. Okej, okay, så Vigil är där uppe, tar hand om den saken. Drönare är bekämpad, vi rör oss framåt. Det finns en kamera, en drönare här. Jag vill lura den om jag kan. Yes. Vi måste skynda oss. Alltså verkligen skynda oss. Tanken är att de ska tro att jag är i garaget. Och om de då kommer via garaget så ska vi vara beredda att flanka relativt fort. Problemet är att jag borde lämnat något slags i själva garaget också. Ja, garaget verkar vara tomt än så länge. Då går de inte den vägen. Då tar de antagligen vägen via köket. Fan, jag ser den inte. Kan de gå via tunneln? Seriöst? Hur kom de spåren igenom? Where are they? Jag är inte säker på att någon har svaret på det.
Dessutom så har jag de här hemska lag spikes. Glass. Right here. I give a marker. Roger, I'll try and get him. Tango down, unknown. Setting up to repel. Impact grenade. Vi fick en av dem i alla fall. Black beard on me. Vi prövar igen. Det kan vara så att de är beredda den här gången, men... För nog fan fanns det mer än en där. Ja, fast den andra är död. Ska vi bara... Ja, sluta! Blackbeard in kitchen down and another ferment is outside. Roger that. Det betyder att vi är i en sårbar position här. Careful, there's a hole on the right of yours. Roger. Right there. They can rush, they gain the time. Yep. Och de dog. Vilket gör att sista rundan är vår att anfalla på. We need to do it quicker this time around though. Då ser vi kör main gate som vanligt då. We need to locate a bomb. Okej, så vi måste hitta en bomb och den är antagligen inte i källaren därför att de har försvarat källaren. Den är inte i stripklubben. Den är inte i bar. Då skulle jag gissa på uppåt. Antingen här eller där. Bedrooms clear. Ah, vänta, jag kan ju köra ut här och köra in där. Det är ju den rimliga sättet att göra det här på. 5 seconds before insertion. Yep, vi har den. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Legion is in bar. Vi får se om jag kommer undan med att sätta en spräng här utan några takbjälkar den här gången. Jättegärna. Hole. Charge ready. Snicked. Echo down. Bra, vi hade någon som täckte där i alla fall. Think Rivera down. Tango down, unknown. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Det här var bra.
Woohoo! Och det blir Fuse Victory Pose! Högst oförtjänt. Och promotion. Inte dåligt, men högst orättvis MVP där alltså. Jäkligt dålig MVP. Jag tyckte inte jag förtjänade den i alla fall. Alltså, om jag har ett tips för att börja med Siege. Jag tänker hoppa in i en casual så ska jag försöka prata lite om den saken. Egentligen hade jag inte tänkt spela ett spel till, men jag håller med Raven här faktiskt. Att det absolut bästa sättet att bli bra på Siege är att spela spelet. Därför att oavsett hur mycket trick du läser så kommer det bli ett information overload. Du kommer att behöva lära dig saker den hårda vägen genom att bli utsatt för det. Du kommer behöva känna triumfen. 60 timmar. Alltså, får se. Jag vet inte, jag ska kolla om hur många timmar jag har. Jag har 288 timmar och jag anser mig fortfarande inte bra på det här spelet. Jag borde spela det mer. Och alltså, jag tror inte det här spelet är något man absolut bemästrar efter en viss tidpunkt. Eftersom spelet fortfarande introducerar nya operatörer hela tiden och ändrar på metat och allting sånt, så går det aldrig att lära sig spelet till den grad att det blir tråkigt. Och jag tror att det är en av Sieges största styrkor. Att precis när man har blivit bekväm för bekvämhet meta, då introduceras någonting som fullständigt slår hål på hela metat och tvingar dig att tänka om allt från grunden. När under Sieges första år så var Ash, Fermite, Thatcher, Fuse och Blitz-metat. Jag tror det var de anfallande operatörerna som var skitstarkt. Sen så kom Frost, sen så kom Valkyrie och alla de tog med sig någonting nytt in i Siege. Och okej, de där flaggorna var väldigt fult renderade. Och då kunde inte metas se ut på samma sätt. Samma sak när Blackbeard kom. Det gick bara inte för metat att fortsätta finnas utan att ändras. Spräng kommer för moderlandet. Inte för att det gjorde särskilt mycket nytta dock, men vi prövar. Got a lesion in there. Spräng kommer för moderlandet. I got you, okay. Vi får lesion sound. B is clear. Roger that. On B soon. Apparently, the cluster charge has changed name. Yeah, on my way. The cluster charge with the elite skin has changed name from cluster charge to Ura. Plant on the way for the motherland! Users online and active. Stay on the window. No, I'm just gonna leave the window, thank you. Okay, cool. Operator standing. Here it comes. He comes. Don't wait. Tango down. Nice. Op 4 neutralized. Mission success. Good job. Nice teamwork. Inte illa. Bättre än att ens fuse charges landar i takbjälken i alla fall. Helt klart bättre. Nu bara för att jag är den jag är så kör vi Ella. Titta. Mm.
Nej, men jag håller med Raven där också att Thatcher är väldigt situational. Men jag tycker att jag spelar ofta som Firmite main, och det är någonting du kommer upptäcka om du följer den här kanalen, framförallt under King of the Nordic-turneringen imorgon. Så kommer du upptäcka att jag spelar väldigt mycket Firmite, så jag tycker ju om att ha en Thatcher på laget. Men samtidigt så har du ingen sådan, så kan Thatcher vara lite knepig, därför att Thatcher kan fortfarande vara nyttig i och med att rensa bort alla traps och sådant. Men det förutsätter att motstånd, att det som fienden lagt ut är elektroniskt. Så vi placerar ut lite av Ellas skräp här. Därför att Ella är en skräpoperatör som inte förtjänar bättre. Så vi placerar dig där. Fan vet vart vi ska hänga någonstans. Jag tror att jag vill gärna hänga i på övervåningen, så jag tror att vi gör det. Vi gömmer oss här. You wanna leave this not reinforced mirror? Jag tror att de repellerar här. I'll take that as a yes. Jag vet inte om de är under mig eller om de är... Säg inte att de spränger på ovanvåningen, för det vore fantastiskt. They're breaching through east side. Roger that, I'll be moving that direction. Jag undrar om det är någon på mitt våningsplan. Det är det. Och eftersom Ella är OP så vann vi den gunfighten enkelt. Tango down unknown. Ah, fan också. Vi siktade för högt. Dessutom var det Ash, så då spelar det inte någon roll vart man siktar. Dessutom visste Ash ungefär vart vi var, så det fanns liksom inte så mycket att göra åt den situationen. Alltså, jag skulle inte riktigt hålla med om att IQ är bättre. Jag tycker visserligen om IQ. Men IQ har ju nackdelen med att Thatcher kan ju ta bort elektronik genom i princip vad som helst. Det räcker med att granaten ligger mot väggen. IQ kräver att hon kan skjuta sönder det hon ser. Och hon kan inte heller förmedla den informationen till resten av laget. Jag tycker faktiskt fortfarande att den dagen de buffar IQ så är det antingen att hon kan använda sin gadget samtidigt som sitt huvudvapen. Eller att hon kan förmedla informationen till sitt lag. Och jag skulle nästan föredra om hon kunde förmedla information till sitt lag. Gärna genom att trycka F på saker hon har upplyst, så förmedlar man den informationen liksom. Men det skulle förhindra en spam också. Men jag är säker på att Ubisoft redan har tänkt ut möjliga vägar att buffa IQ och har beslutat sig för att alla de var skit, eller att IQ inte förtjänar det, eller i princip vad som helst. Det finns bara en kvar. Vi ska se om vi inte kan söka av kamerorna lite och hitta vederbörande. Ja, det där var en av våra, så det var ju bra jobbat för mig. Okej, jag vet inte vart den jäken var. Ah! Men spring inte in dit då. Vänta på att den jäken kommer till er, är ni bussiga. Jag menar, tiden är ju på. Well done. Nice. Oh, snygg catch där av Rook. Väldigt bra placering. Så då spelar vi sista rundan då för ikväll.
Och sen så får jag nog anse mig relativt klar med Siege. Klockan 9 jag har lite att göra innan jag behöver gå och lägga mig. Och eftersom jag är en sån tråkig vuxen så har jag jobb imorgon. Och det behöver jag antagligen vara någorlunda vaken för. Ni vet hur det är. Man behöver vara vaken och faktiskt göra det man får betalt för att göra och allt det där. Tyckte mig att någon sprang in på markvåningen, men tydligen inte. I källaren är de i alla fall inte. Det är bra. Allt över källarnivå i fuse time. Ah, fan, de är på samma våning som förut. Där är de inte. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Cover me. Reloading. Då ska vi se till att försöka få en fuse down borta på runt B då istället. Aha. What the hell is happening? They rushed us. Jag tror jag fick Mira. Not anymore. Ja, jag fick Mira. Och någon annan av dem fick Vigil. Men jag tror att det innebär att såvida inte de vinner den här fighten så lär vi inte få se Fuse Victory Animation. Vilket är synd, för hade jag bara stått still... Oh nice, there's no one here. Ja, vi får se huruvida, huruvida det blir. She rushed out on the stairs. All right, well she has to get back in, doesn't she? But you need the diffuser and that's outside. Nah. Och I'm där... Good. Vi förlorade Victory Animation med typ 30 poäng. Kind of bad aim though. No singing for the motherland for you. Det blev en flawless victory där. Av någon konstig anledning. Ah, ja, det var en rolig, två roliga matcher i alla fall. Men det får räcka så för ikväll. Fick vi ett alfapack? Nej, det fick vi inte. Men tack för att ni höll med sällskap och vi syns antagligen imorgon under King of the Fucking Nordic.